nu är det barnprogrammet. Titta, nu här vad farbror Frej tar fram. En bit med lakrits och nu ska ni höra vad man så enkelt med lakrits kan göra. Sätta på läppen och krullar i krasch. Så har vi gjort en Hitlermustasch. Åh, oh, hej! Åh, oh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu är det barnprogram. Titta, nu här vad farbror Frej tar fram. En CD och kaviar och nu ska ni höra vad man med kaviar och CD kan göra. Kaviar på CD och titel i pom. Så har vi gjort oss en CD-rom. Klar. Åh, oh, hej med farbror Frej. Åh, oh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten rulle och ni kan höra vad en sådan här rulla kan göra. Sätt den i rompan och tuta och kör. Så har vi gjort oss en avgasrör oss.